Tjena Freda! Tja! Var är vi Fredrik? Nu är vi i Moss. Nej, Horten. Horten. Vi har haft en kiss och rastplats. Det är bra grejer. Vi har åkt i ett par timmar. Stämmer det? Vi har åkt, hur långt? 18 mil. Nu har vi en timme kvar till Årjäng och lite mat. Det är tur det är stabilisator på den här, för jag skakar så jag fryser. Jaha, nu är vi i Norge. Konstiga skyltar, Norge. Vi ska oss och ta oss en färja över, eller över till Moss ska vi. Och sen för. Ja, aha. Den börjar i Moss och slutar i Halden. Där ska vi försöka hitta någonstans och slå läger. Vi kör en liten Google Translate på den där sen. Tjena Freda! Ja. Var är vi Fredrik? Nu är vi i Moss. Nej, Horten! Horten! Horten? Nej, det vet vi. Moss fortfarande. Moss. På väg till Horten. Jajamän. Där nere har vi våra pryls. Inte än.
Kämpeböj. Roligt för barnen där uppe om de tappar en boll när de spelar. Så bara, åh nej! Okej, det såg väldigt bra ut på bild. Mm-hmm. Ja, Anders hade kunnat scouta ut på spången annars. Mm. Känns som att han är lite sugen. Eller börna här, Anders, du har ju någonting att flyta på där. Ja, vi puttar den. Okej. Ja. Hopp, stopp. Onödigt långt fram. Du får nästan ta fram den lite. Ja, gör det. Ja, rätt öppna. Här har vi vår övernattningsplats för
natt nummer två. Anders är full gång och bygger bo. Men du, ditt jävla mongo. Va? Ja. Vem är det som är ute och tafsar i marken? Jo, det är Anders. Är du påklädd, Robert? Va? Är du påklädd? Nej, jag håller på att tvätta om mina fötter. Ja. Jag är här inne. Där. Inne bor Robert. Ja, här är jag. Sanering av fötter, det är bra. Det är bra. För ikväll till imorgon. Fredrik och Anders är iväg till affären och skulle köpa lite korv så vi kan få lite korv och bröd. Du sätter upp den där fast du har Bengt där borta. Ja. Jag ska kunna sätta mig här nu utanför lite. Ja, men det kanske vi ska... Som en jävla campingnörd. Och känna... Eller hur? My house. Ja, nej, jag ska också göra samma sak. Ska visa min lilla boning här, mitt enmannatält. Så här har jag det. Ganska mysigt. Och sen har vi trevligt här. Har vi Sysslebäck heter det där vi är. Här blir det grilla med korv ikväll. Sen har vi en fantastisk vy över Klarälven. Det blir perfekt. Vilket ställe vi hittar. Får bara hoppas att vädret håller i sig. Vi har haft kalasväder de här dagarna. Ingen regn överhuvudtaget. Men det ser lite mörkt ut på himlen. Men ja, jag hoppas det klarar sig. Thank you.
det dags för en kaffe. Hittade vi ett litet ställe bara ta en liten snabb kaffe. Robert sitter i telefon och Fredrik håller på och försöker att ta ut en ny rutt. Men nu blir det lite kaffepaus. Här är vägen som Gud glömde. Den är, ja, tar aldrig slut. Vi vill bara äta. Ja. Just nu så är klockan, vad är hon egentligen? 4:30? Ja. Vi har ätit frukost. Och börjar bli dags för mat. Så här ser Anders ut när han har åkt några mil grusväg. Det var en bra inställning. Ja, det var det. Jag valde bort stora vägar, motorvägar. Nej! Vad gjorde du, sa du? Farbara vägar, nej! Nej, stora vägar, motorvägar, vägtullar. Och sen knappa in att vi vill ha slingriga vägar. Mm. Ja, nej men det är... Vänta vägtullar. Ja. Tog du bort närmsta vägen? Ja. Ja, jo. Det är... Ja, nu, men tanken på att vi åker uppåt. Ja, ju... ja, närmsta vägen, det är check. Det är bra. Den kan han faktiskt. Mm. Ja. Nej, vi har jättemysigt. Det är bara det att vi är lite hungriga. Mm. Lite lunch för några timmar sedan hade varit bra. Men vi har hittat ett jättevackert ställe så vi tar oss en bensträckare. Då är det 22 kilometer grusväg. Ja, det är bara ställa in sig på att det blir grusväg 22 kilometer. Blir det något annat så är väl det skönt att vila en stund. Mm.